Jaha, han var på sportfiskemässan igår, fredag, en halvdag, och det var väldigt intensivt. Pratade med mycket folk, tittade på otroligt mycket grejer, pratade med alla duktiga betesbyggare, klämde och kände på deras grejer, jämförde med mina egna härliga små alster. Sen träffade jag ju en rad intressanta människor. Tycker ändå det var jävligt kul att träffa Teme från Sportfiskelådan som jag haft lite kontakt med. Och gjort lite unboxings för och så. Det var riktigt kul. Och sen så träffade jag såklart Claes Claesson, Mr. Svartsonker. Fick min bok signerad. Lämnade över ett bete till honom som tack för allt han gör för oss hobbybyggare. Det var riktigt kul. Handlar förstås en jävla massa i betesbyggarkiosken. Alldeles härligt mycket. Och så snackade jag med grabbarna på darts. Det var ju riktigt kul. De har, tycker jag, ruskigt bra abborrgrejer som inte får så mycket publicitet som de borde. Men jag gillar dem. Jag kör deras grejer. Och nu är det är lördag förmiddag. Jag har haft minus 15 på natten. Ungefär 5 grader kallt nu. Och jag hittade lite öppet vatten här nere på Lidingö. Mina gamla hemmavatten. Så nu ska jag ut och fiska i öppet vatten för första gången i år. Och det spelar ingen roll om jag får något eller inte. Det kommer bli helt underbart. Solen skiner. Det är en superfin vinterdag. Och det är bara ut och dänga lite. Har man fiskat av den här lilla viken här bakom mig? Ingenting. Men det har precis varit islossning här. Det är väl bara att nöta på. Får man se om det finns något där nere som är hungrigt. Ja, svårt att tro att jag får något idag, men det är himla skönt att vara ute i alla fall. Och sen jag kom hit så har isen gått upp kanske 200 meter här inåt. När jag kom hit så var isen vid bryggorna här ungefär, bojen där borta. Och nu är den allra långt där borta där det är lite vitt. Vet inte om det syns. Nåväl, fika lite. Dags att fortsätta. Inget hugg, men väldigt skönt att komma ut i det underbara vädret och kasta lite grann i alla fall. Ja, vi får se när det blir nästa gång då. Nu ska jag hem och käka lite lunch och sen blir det barnkalas. Ha det bra, hej då!